Microsoft Sway är ett smidigt verktyg för att göra ett fotogalleri online. Du kan göra det helt själv eller kan du bjuda in kollegor eller kurskamrater för att lägga till sina bilder. Jag ska visa hur jag gör ett enkelt galleri och några grundinställningar som kan vara bra att börja med. Börja med att gå till sway.office.com och se till så att du är inloggad med din HKR-adress. Och sen så klickar jag på skapa ny. Och här uppe väljer jag att skriva en rubrik för mitt galleri. Sen vill jag ha en första underrubrik och då klickar jag på plustecknet här och väljer att jag vill lägga till en rubrik 1. Och nu är det dags att lägga till bilder. Jag klickar på plustecknet igen. Och här skulle jag kunna välja att lägga till en bild i taget. Men jag vill jobba effektivt så jag väljer att jag vill lägga till en grupp med bilder. Och jag kommer att välja att jag vill göra ett rutnät. Och sen kan man klicka på plustecknet här och lägga till en bild i taget som innehåll. Men det jag tycker är väldigt smidigt är att jag har samlat alla bilderna i en mapp på min dator. Och då kan jag bara ta bilderna så här, markera dem och dra dem och släppa dem i den här rutan. Och så tar det en liten stund för dem att laddas upp. Det är en inställning jag vill göra för den här gruppen så jag klickar här uppe på gruppens inställningar och så väljer jag att jag vill att det ska vara en grupp med betoningen stark. Sen ska jag göra nästa grupp. Så jag klickar på plustecknet igen och så gör jag en ny rubrik. Och så plustecknet igen. Och så väljer jag att jag vill göra en ny grupp och även det vill jag ha som en rutnätsgrupp. Och så tar jag fram mappen med mina bilder. Och markerar de bilderna som ska in där och drar dem till rutan. Och väntar lite när de laddas upp. Om jag vill ha en lite annan ordning så är det bara att klicka utanför så jag avmarkerar. Och sen klicka på inställningsraden för en specifik bild och dra den dit jag vill ha den. Och även här kommer jag ihåg att klicka på inställningarna för gruppen och välja att det ska vara en betonad grupp. Nu börjar jag bli färdig med innehållet. Och då behöver jag göra lite inställningar för designen. Så jag klickar här på designfliken. Och sen så väljer jag formatmallar. Här finns massor av olika mallar och inställningar. Och det är väldigt kul att leka sig fram här och se vad som händer. Men jag vet vad jag vill. Så jag väljer helt enkelt att jag vill ha den här lodrätt. Och jag vill ha en mycket enkel mall som bara är svart och vit. Och sen stänger den här inställningsrutan. Och nu tar jag och klickar på spela upp för att se hur min webbsida ser ut. Och då ser jag att här har jag första gänget bilder. Och här har jag andra gänget bilder. Jag går tillbaka till redigera-läget. För att nu andra ska kunna se mina bilder så klickar jag på dela. Och så väljer jag att alla som har en länk ska få lov att visa den här sidan. Och så kopierar jag den här länken. Och den länken kan jag sedan lägga in på Canvas, till exempel i en diskussion. Jag kan också välja att hämta en inbäddningskod och bädda in det på Canvas. Om det är så att jag vill lägga till personer som också ska få bidra med bilder så klickar jag i specifika personer eller grupper och väljer att de ska få redigera och sen lägger jag till namnet för de som ska få redigera. Jag ska visa hur inställningarna var gjorda för de andra exemplen. I den som såg ut så här, där har jag valt den grupptyp som heter bildspel. Och sen, precis som tidigare, så har jag valt att jag vill ha stark betoning på gruppen. I den som såg ut så här, där har jag valt den grupptyp som heter stapel. Och så har jag valt stark betoning. I den som såg ut så här, där har jag valt grupptypen rutnät och stark betoning. Men jag har också gått in på design och valt att jag vill att denna ska spelas upp vågrätt istället för lodrätt. Och sen har jag tänkt på när jag har gjort gruppen att jag har lagt 9 bilder i varje grupp för då tycker jag att det blir en ganska så snygg layout.